Tattun, nu är dags för oss till fat i Blåkulla. Orkit kom. Vad är det nu då? Det är så barnsligt och tråkigt med dem nu har det här kattos här. Men, kom igen nu. Och så kan de inte orka med de barnsliga kattor. Så kan du sitta med oss häxor. Ei nu bara ett oliskvallra så att sitta med ni. Det här är nog Ylva och lämna Karin sin och ta det bara skvallra. Om man ska sitta med ni och lydes öppna toli. Ja, men det stämmer ju. Hon är faktiskt lämnad. Så vi pratar om det som har hänt. Men hör du, om vi ändå skulle ta det nya vrålåket mitt. Nå, vad är det då? Ja, men kom med så får du se. Kom. Nå, ja, då sista gången. Ja, hör du, känner du vrålåket nu då? Hä? Det är vanligt sparkar. Japp, det ser så ut. Men hur är det utav vi väl får igång så är det nog en riktig hur du häxspark som går hårt och högt. Jaha. Så, han går så hårt så du inte ens förstår. Men ska vi prova och se? Så man måste laga en igång själv. Klart att du sparkar ju du först. Och sedan då vi har igång alltså. Vi är dyrt gärna mycket. Oh, börjar med vår. Då häxorna möts i Blåkulla och dricker kaffe med bulla. Så pratar ni en massa strunt om allt möjligt dumt och skumt. Och vem som sagt kvar och vem som inte ger i lag. Du har Stina lämnat sin kar. Hon får med allt med skrepet lämna kvar. Hon har hittat en ny man som jag ska vara från Afghanistan. Tror du he halderna? Jag kommer nog snart ifrån. Tror du he? Säg har du hört? Jag bor i Sedö. Säg har du hört? Jag stenar turt i full. Säg har du hört? Jag bo har fått sparken. Säg har du hört? Och Svea har fått sockre. Säg har du hört? Elina börjar snus. Säg har du hört? Sida otrogen. Säg har du hört? Och livet av mål. Säg har du hört? Och Greta har cancer. Säg har du hört? Lisbeth har vunnit på lotto. Säg har du hört? Och Frej har börjat dricka. Säg har du hört? Säg har du hört? Maj-Lis har krockat. Säg har du hört? Och där ska man på sjukhuset. Säg har du hört? Och Gobbi var ute i lördags. Säg har du hört? Och flirta nära kvinnorna. Säg har du hört? Ja, nu var så uslet. Säg har du hört? Hey, har du hört att Stina kastrerar frassen? Frassin ja, och har varit mycket lugnare i baguette, hä? Våra lugnar? Ja, men... har du tänkt på om du ska... Ska jag... Har varit och ni på Bertus, nu tyckte jag så han skulle behöva lite lugnäs. Ska vi kastrera det, katt? Nej. Du skulle kunna vara lugnar då? Ja, det skulle nog vara på tiden. Nå, men inte se på geni. Nej, vi är inte nu toj. Han är väl nog. Det är nog bra som du ger.